Alltså, editor, jag boxar in mig själv. Det där var ju fett jävla äckligt. Alltså, jag boxar in mig själv hela jävla tiden. Det här stoppar inte ens ut jävla fitt grejerna. Jag vill att det ska stoppa ut. Helvete. Har min spacebar slutat fungera nu? Jag slog inte ens nära dig, spacebar. Tack, nu fungerar det.